oss på La Finca Golf Club i Spanien och jag ska spela mina nya klubbor, min nya driver och min nya träfyra, eller jag har nya skaft, blåa dyra skaft. Och vi får se om jag faktiskt spelar bättre med dem. Det här är en serie på 6 delar där jag spelar otroliga videor då i Spanien. Det är oktober och ni ser det här i regn och rusk. Eller snö kanske hemma. Strunt i det! Idag ska vi bara stjärnspela på otroliga finka. Min nya samarbetspartner är ju då Latitude, som ni säkert känner igen. Jordgubb, oh my god. Sommar. Långt ifrån det. De här är så. Åh, de är så nice. Så vi hoppar iväg till första tee direkt. Nu står vi då på första tee på La Finca Golf Course. Och ja, jag spelar från blå idag. Och det är passande för jag har nya blåa skaft på min driver och min träfyra. Så det är en par femma, 250 meter i vattnet typ. Så det är bara så här. Den är sjukt vänster. Jag får mulligan. Ja. Den är med. Alltså, jag vet inte, jag känner till mig så, här, så himla iakttagen där uppe. Och så här med min ny driver som jag inte vet. Och så här, jag bara svingade. Jag visste inte vad jag skulle tänka på när jag slog. Och då blev det en sån här slice. Intressant. Jätteöppet blad. Mm. Jag får ju bara spela ner mig. Bra med ett stängt klubblad. Vi jobbar vidare. Taggad på en ny drive där borta. Vi vet ingenting, det lät ingenting. Du kan lägga det framme. Ja, det gör jag nog. Då är det jag som måste rädda mitt par här. Jag kan använda vägen faktiskt. Oj, det går ju ner va? Rätt du vill det. Inte komma långt. Nej, jag siktar mot pinnarna där borta. Just det, att man får böter tänkte jag. Att man får, om man slår i ett levande träd. Jag visste inte att man fick ett extra slag då, visste ni det? Mm. Du visste det? Ja, det är förra veckan. Ja, det där var ju lite snålt. Jag vill absolut ligga på green. Nu måste jag börja använda min hjärna. Okej, okay, man vill ju inte komma långt här. Så jag tar 58 för att förhoppningsvis stanna väldigt snabbt. 1, 2, 3, 4. Ja. För mycket bite på de här nya Provitex-bollarna. Nu är det ganska skön temperatur alltså när vi väl är ute och det blåser faktiskt lite. Men det känns jättetrevligt. Det känns så lyxigt liksom att man kan få komma hit medan alla andra är hemma. Nej, men ja, jag hoppas bara att jag kommer liksom in i mitt spel. Oj, alltså greenerna. Jag har inte puttat idag. Men det är superkul och vi kommer ju spela in totalt 6 videor härifrån. Så det är jätteroligt. Jag kommer möta Gustav, Johanna, spela med Gustav. Kolla på greenen. Okej. Oj, lite trögt. Oj. Den är klar. Ja! Det här var ett fruktansvärt hål, tydligen. Det här har man ju bogey tidigare liksom. Nu är det typ trippel. Ja! Det här är då en par 4 dogleg vänster. Det är 339 meter till hålet. Och jag tänker att jag bara ska spela. Ni kommer få liksom slagen och trevlig musik. Och att jag ska hitta något typ av fokus.
Ja. Oj, vad långt. Oj, oj. Bara sätta någonting idag. Ja, det var ju... Ja, det... Du kan göra par på alla hål. Nej, men jag har gjort par på noll hål. Då är vi på hål 342 till flagg, bunkrar framför. Jag tar järnsex. Jag spelar numera på provet X för att Tommy tycker att jag ska göra det nu. För att jag behöver mer spin på bollarna. Och därför är provet X att föredra då. Så att inte mina vänstermissar blir ännu mer vänster. Eller vad, eller var, eller det låter inte rimligt, eller? Det var väl för att vissa klubbor så spann inte bollen till riktigt. Ja, just det, enligt hans siffror då. Ska jag slå till? Väldigt mycket... Rull på den där räcken. Ja. Jag tycker de skruvar sig för mycket. Ja. Men absolut. Jag förstår inte varför de gör det. Ni som alltid klagar på min hals igen. Nu har jag köpt en ny. Mm, då har vi börjat med en massa treputtar. Ja. Vi går vidare. Här har man ju slagit bort bollar. Alltså, senast jag var här. Alltså, jag hade en helt annan sving. Så det är också det som hela vintern handlar om. Att så här, hur gick säsongen? Vad ska jag jobba på tills nästa säsong? Man har ju mycket att jobba på. Vad ska ni jobba på? Vad har gått bra den här säsongen? Alltså, jag har ju ändå sänkt mitt handicap liksom från 4,5 till 3,6. Kanske inte syns just nu. Men ja. Fått kattigare sving. Ja, det känns dock som att jag kommer få tillbaka min gamla nu när jag har kortare klubbor igen. Alltså, det känns inte som att den här säsongen som har varit nu har varit din första riktiga säsong som vuxen. Ja, absolut. 100%. Det har varit en jättesäsong. Fast jag har också varit väldigt lite träning den här säsongen. Det har ju gått bra. Alltså, det har varit så himla mycket perioder. Vilket det är nog för alla golfare så här. Ibland funkar det här, ibland funkar det här. Och i den här säsongen har jag hittat drivarna men också tappat dem. Ja, men nu har jag hittat puttningen skulle jag säga. Men det du såg där bort. Det du sett nu de två senaste hålen. Ja. Ja. Ska jag köra eller? Den är med. Häller vänster höger här. Ja. Nej, i ruffen. Och där vet jag ju också vad som hände. Jag var så rädd för högersidan. Så att jag tvingade den vänster. Så ja, det var meningen. Det var ju för oss Ryder Cup nyss. Där man då kunde se folk spela bra men också väldigt dåligt. Och det var ganska uppfriskande att se. Att liksom världsettan Scheffler inte kunde spela golf. Alltså han kunde inte spela. Sen är det väl taskigt att säga kanske att man blev glad att Scheffler spelade dåligt. Men jag är också europé. Ja, att lite press gör så mycket med de här världsproffsen är intressant. Jag har ett slag på 142 meter. Jag har aldrig legat på den här sidan på de här inspelen. Och så senast jag åkte hit så hade jag ju aldrig vänstermissar. Då har vi 142. Jag ska ta en 145 klubba men jag vet ju inte riktigt hur de här provet X-bollarna rör sig i vind. Det är lite motvind. Jag ska greppa ner lite. Det är så mycket vänster. Hoppa rätt. Hoppa upp. Alltså fy vad dåligt. Men Ryder Cup-spelarna sa ju så här, hellre bunker än ruff.
svenskt lag. But very long. Ja, vi fortsätter med boggisarna. Det känns som de här Spanien-videorna också kommer så här trappas upp och blir bara bättre och bättre. Ja, det här hålet är då 511 meter, par 5, Gustavs favorithål. Jag har spelat här tidigare och då har jag kört som en par 6a. Jag vill så gärna göra par nu. Så vi ska slå en jäkligt bra drive. Till att börja med. Jag fick exakt samma slag som jag var här senast. Båda är nog med. Ingen är på fairway. 200 meter till där det är 100 meter kvar. Så jag tar den här klubban igen. Perfekt. Då är vi tillbaka på banan igen. Då ska vi bara hitta min andra boll. 128. Jag tar en som går 125. Greppar ner lite. Det är väldigt medvind. Sväng, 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 sväng. Kör, kör, kör. Hur kan det vara så kort dit? Eller långt menar jag. Jag slog i vattnet, skippa den. Så vi kör på den som ligger. Du slog, men den rullar ner i vattnet. Ja, jag slog och den backspinnar ner i vattnet. Så nu blir det lång putt igen då. Men vi, så vi... Du har ju fortfarande bara chans. Du kan ju två putter för ja, exakt. Så. Ja, i och med att vi skippar den så rullar ner i vattnet. Ja. Jag vet inte, så här, vad är fokuset i den här videon? Just nu är det fokuset bara att spela tillbaka. Spela, hitta tillbaka till golfen. Hitta Spanien. Känsla. Jag har nya skaft. Jag vet inte. Typ sånt. Det har inte varit fokus i den här videon. Jo, men jo, tyvärr måste man det. Undrar många bollar som ligger här. Högst oklar. Alltså, förstår inte hur de här spinner. Tack, tack, tack. Men hur kan den inte gå i? In. Svar nej. Kör, kör, kör. I'm happy with that. Ja, det var det. Jag är väl ändå nöjd med bunkerslaget och två putt. Men det är järnslagen. Det är det som jag typ tillsammans med driven strugglar mest med. Att liksom typ närspelet har jag liksom inga problem med. Men det är långa spelet. Ja, men det har varit de här spanska greenerna. Det har jag inte gjort. Senaste veckorna liksom. Dogleg höger. Vad är det för hål? 6 eller sånt? Mm. Ja. Dogleg höger. Nej, 7. Gud, vi spelar så jäkla snabbt. Hål, det känns inte som... Jag har inte njutit någonting. Nej. Dogleg höger. Ganska långt hål. Handicap 1. Let's go. Mm. Ja, lite mycket skruv. Men den är bra. 187 meter. Det är järn 3. Tänk Rory McIlroy.
Tänk bara på honom. Okej. Det är bokar. Jag gick den upp. Jag vet inte. Jag tror den var kort, men det är frågan om den rullat ner. Ja, ja som sagt, jag tänkte senast när jag spelade på Husby, då hamnade jag också jättemycket bunkrar. Men då tänkte jag hela tiden, Ryder Cup. Hur spelade de? Jo, de älskade bunkrar. Och jag vet ju egentligen hur ett sånt slag ska gå till. Och då bara tänka, det slaget. Men jag klarade bunkern! Nej, spänn för mycket. Alltså det är ju aldrig chans för par. Helt rätt mot hålet. Där var i. Alltså nu gjorde jag ju överdrivet hårt. Okej, par fyra. Det är... Har du blivit en klocktjej? Jag har en Garmin. Vad var det för någon? Garmin X? S7, tror jag. S7? Ja. S70. Okej. Garmin S70. Och så har vi fått en R10 Approach. Det är 300 meter till hål, men det är ett vattenhinder. De är fortfarande i riskzonen. Så vi gör en sån här tillsammans. Vad ska du tänka på, Johanna? Exakt. Både du och jag vet. Men vi... Obehagligt. Det var för mycket tankar alltså. Den är fine. Du har en såhär... Vilken jäkla konstträff med så bra boll. Kör på den. 102 meter till hålet har pitching PV. Wedge, min PV. Oj, vad rakt! Så det är samma. Kan vi lägga på varandra? Alltså, ibland är det inte det bästa slaget som är bäst. Det blir samma resultat. Den landar där. Den här landar här. Du tror inte heller det? Jag tror det är ja. Okej, dagens första par. Okej, den är rak alltså. Yay. Wow! Enkelt! Om bara träffar green och två puttar. Skitsamma, nu hål 9. Det är då 428 meter mitt till mitten på green. Par 5, det är en palm mitt i jäkla vägen. Så jäkla weird. Och jag ska inte missa vänster. Kör! Det träffar träd så den är över. Då kör vi träfyran. Det är 217 meter till mitten på green. Jag hoppas att det inte når upp för de är ju där. Men ja. Ja. Ja, den... Det är okej, va? Den var rak, eller? Nej, jag siktar på hålet. Aha. Så där kom jag ju så här. Och jag ska komma. Japp, då har... Nej, den är kvar. Men den här var ju bra, Anna. Ja. Nästan uppe på två. Ja, alltså den, om den hade varit mer mot hålet hade den nog kunnat rulla upp, liksom. Jag tar 58 för att jag ska... Ja. Jag har en birdieputt. Nu har vi en igelputt. Ja. Ja. TikToken. Ja, just det. Okej. Alltså, de här greenerna är så långsamma. De är så långsamma. Japp, då blev det i alla fall par. Men man ska ju lyckas bättre på som, nej, par. Vi får ha krav på oss runda 6 liksom den här veckan.
Så vi summerar uppe i klubbhuset. Det var den här rundan. Jag ska slå. Vi startade otroligt dåligt med en trippel. Så var det massa bogis och sen två par. Eller för sig, jag har ju spelat lite halv olagligt tänkte jag säga. Men ja. Fokuset var att testa med nya skaft, komma in i liksom den spanska naturen. Eller ja, spanska gräset. Och spanska luften, spanska friterade kycklingar, alltså du fattar. Spanska trycket. Ja. Och det lyckades vi ändå helt okej med. Jag känner att jag börjar hitta, alltså nej, jag absolut inte hitta spelet. Men puttarna kommer nog att ramla i mycket lättare kommande dagar. Och att drivarna kommer också kunna hitta. Jag tror att det kommer bli otroligt spel. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Det kommer en ny Spanien-video om 2 veckor. Så ja, glöm inte att följa med det här. Så att ni inte missar någonting. Så ses vi i nästa video. Hejdå!